din interaktiva matte. Då ska vi se. Då ska vi prata om late. Det här är på engelska. Wow, engelska. Men vad tror ni att uppgiften är här? Om vi bara struntar i engelskan, vad tror ni? Vi bara tittar på bilden. Det är en uppgift som vi ska göra. Vad tror ni? Man ska ju 5 centimeter. Klara. Ja, vi ska mäta den här sträckan. Vi ska använda oss av linjalen. Då ska vi se. Det första man faktiskt gör när man ska lära sig att mäta, det är att man vet hur man ska göra. Och då ska man ta linjalen och lägga den längs med strecket, eller hur? Ja, inte sådär. Det är det första. Men, Martina? Den ligger fel. Den ska jag lägga vid nollan. Ja, och det kommer här. Nollan. Kommer det från? Ja, där. Där visar den. Att man ska mäta från nollan, eller hur? 4 centimeter. Vad frågar de efter här nu då? Hur lång den är? Sträck upp handen. Tyra. Ja, de frågar efter hur lång den är, eller hur? Det kan ni, även fast inte ni kan engelska så kan ni gissa er till det, eller hur? Och var ska jag skriva att det är 4 centimeter? Kan vi se det här på? Där står det. Ja, då skriver vi 4 här då. Så. Och så trycker vi här. Då ska vi se. Hade vi rätt? Ja. Hur vet jag det? Det är så well done. Linnea. Det är well done och det är sån här bocken. Ja, well done och det är en bock. Men bra. Brukar ju vara fel också. Mm. Fast den är grön. Den är grön. Ja. Men varför är den inte röd? För det är fel. Därför är grönt oftast när det är rest. Bra jobbat. Ska vi se, tar vi nästa uppgift då. Tjup och då. Oj, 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 nu händer grejer. Oj. Vad ska vi göra här? Vad ska vi göra här på dig? Bara vi måste se bilden så vet Moa vad man ska göra. Hallå. Man ska skriva först, skriva man i centimeter, sen så ska man skriva i millimeter. Och ska vi se vem som får göra den här uppgiften, och det är Tyra. Kan du berätta för oss, hur många centimeter är 30 millimeter? 3. Toppen, tar vi nästa. Här har vi någon, och det är Albert. Men ingen här. 50 millimeter. 50. Gud, ni imponerar på mig måste jag säga. Det här är ju inte så. Ska vi se, tar vi nästa? Kan vi få en vänta, Hanna. Martina! 70. Men jag vill också köra en. Elias, vad sa du? Det är bara typ 22 stycken. Då får vi ta, du har rätt, Emily. Nu höjer vi ribban, nu tar vi ett trappsteg upp till. Det blir lite knepigare, ska vi se. Hur ni klarar er i hettan, speciellt Linnea. Och hur tänkte du? För de som för Emily. Du tog bort punkten. Vad är det man gör egentligen? Vad händer med talet? Elma. 63. Tänker du också på att ta bort? Ja. Vi ska gå igenom mer noggrant vad han egentligen gör. Jag vet hur han gör. Ja. För det är centimeter andra. Och då är det 6 centimeter. Och då blir det 60 millimeter. Och sen 3, det är ju 3 centimeter. Så då blir det 3 millimeter. Nu är det min tur. Måste jag dra ju. Nu är det min tur. Joel. 5,3. Alltså, ni är såna stjärnor så jag blir jätteimponerad här. Nu är det min. Jag vet inte hur det är. 6,2. Och så tar vi den sista, den här. Den är riktigt. Vem är det som ska få den här? Ja. Det kommer fler, Elias. Jag vet om att det inte finns. Jag ska veta om det. Men det är Moa. Men jag vill också kunna. Jag vet inte som jag min lag finns. Alltså för mig. Jo, du har. Nu kollar vi. Jo. Jag vet det. Vad är det? Inte det fel. Nej. Varför tycker du att det känns ganska knasigt? Eftersom att vi lägger på en nolla. Med 5 centimeter. 35 centimeter. Vart har vi lagt till en nolla? Vi inte lägga till en nolla där också. Men det var ju en punkt. Det var en komma som... Det var en noll. Det är jättebra, jag tycker det är toppen det säger till. Jag fattar hur det händer det där. Den här sista. Nej, inte den som är sist på den andra. Den här? Jag har inte tänkt att hålla man till en månad. Därför tar det lite 10 gånger större. Det är därför, här kan du tänka sig, jag tar bort den. Men här, det här blir 10 gånger större. Det är så man kan tänka. Jag tycker jag den. Och det är då man ser att det blir bara. Nu kollar vi. Ja, eller rätt. Då är det rätt. Och går vi vidare. Oj.
Den här förstod inte jag på ett bra sätt tycker jag. Men en centimeter, en meter, det vet ni, eller hur? Ska jag förklara lite snabbt? Ja, för jag vet inte hur jag ska göra det. Är någon som ser vad som står där uppe? Är någon som ser vad som står där uppe? Petra, vem ska svara? Ja, den är. Oj, ja. Nej, oj, ja. Men rullar, det är linjal. Ja, mm. Gud vad du är smart. Det här är en meter linjal. Och hur lång är den? 100 centimeter faktiskt, en meter, inte en centimeter, en meter. Du sa att 100 centimeter är en centimeter. Ja. Vad står det längst ner då? Mm. Oh, this is the song girl. Vad är det för något? Det är en liten segelbåt. Ja. Titta vad som händer nu när Peter trycker på nästa. Då åker linjalen ner dit. Så där liten blir linjalen när den står precis vid båten. Ja. Den här båten är... Hur lång är den här båten då? 3 meter. Emelie? 3 meter och 45 centimeter. Ja. Ja, precis. Det här är ni sett ut. Bra. Vänta, vänta. Ja, their heights are shown. Deras längder visas. Och då första frågan är... det står så här, be careful of the units. Vad tror ni menar med det? Albert? Var försiktig av enheten. Exakt. Enheterna står... Var uppmärksamma på enheterna. Här frågar de, how tall is Irfan? Här kommer en liten fråga. Vad är det de frågar här? How much is smaller? Smaller. Det skulle kunna vara för smäll betyder det S-M-E-L-L. Men här S-M-A. Jag vill säga det. How much smaller? Smaller is David. Vad är det vi frågar efter här, Ronja? Typ hur kort är han är? Ja! Hur kort är han är? Alltså de här är ju så topp. Bra på engelska, ni är ju helt underbara. Då ska vi se. Ronja fick jag upp. Får du svara också? 30 centimeter. Eller? Ja, 30 centimeter. Och den där 180 mannen, han är ju jättekort för att vara 180. Men det är ju... Ja, men... Ja, men alltså, ni ser jätte... För han som är 1,50, han är ungefär lika lång som han som är 1,80. Har du tycker att det är ingen bra skal enligt här? Nej. Det är bra skal. Vi skulle kunna kolla upp det, men vi gör inte det just nu. För det är inte alltså, riktigt. Men det är inte samma iakttagelse. Vi har Lukas, hur många meter är David? Jag vet inte. Så bara. Jag sa 1,5. Så. Tycker ni olika? Tycker ni så här? Ja. Ja. Alla tycker så här i pannan. Ja. Nej, det är så där. Alltså tycker ni så här? Nej, nolla. Vad var med femma? Är det samma sak? Nej. Ja. Nej. Är inte det samma sak? Men kör det då. Kör det. Är det två, så ni menar att det här är två olika saker? Ja, men... Nej, det är samma sak. Det är samma sak. Samma sak. Jätteintressant. Okej. Vad ska vi pröva då? Jag tycker Lukas ska bestämma. 1,5, vi prövar. Ja. Jag tror nu kanske det blir rätt om man har nolla där också. Det blir mer exakt om man skriver 1,50. Ja, det var den. Prova 1,500. Det kan stå 180, sen 30 och sen... 1,5. Men pröva 1,500. Nej, det står så här. De ändrar ju på uppgifterna. Nej, men nu har jag gjort om uppgifterna här. Det här som är, går jag tillbaka så kommer vi om. Nu måste vi ha skillnaden igen. Det blev rätt ändå. Om man skriver nolla. Vi kan ju inte pröva 1,500 också. Fast det är inte samma sak. Nej, men jag var ändå så mycket. Men vi måste gå vidare till nästa uppgift så vi hinner klart här. Nej, jag är inte. Jo, jag tror inte heller det. Nej, jag är inte. Jo, vi orkar! Nej, jag vet inte. Ge oss en chans! Vi kan få en chans! Då gör vi så här. Alla tar fram sitt räkna efter. Vi orkar! Sluta! Ta fram ett räkna efter. Vi orkar, vi lovar! Vi går
Ni inte behöver räkna efter egen dator själva med den här typen av uppgifter på datorn och sitter och liksom klickar i så. Mm. Det jag vill höra är era åsikter. Vad skulle ni tycka om det? Vad tycker ni? Liksom, ni. Vad skulle, liksom, jag vill veta varför ni skulle tycka att det är bra att jobba på det viset. Istället för en mattebok så har man data. Alltså, vad skulle ni föredra? Mattebok eller data? Jag tycker att man överhuvudtaget att det blir roligare om man liksom på dator och jobbar också. Så blir man mer fokuserad och så. Massor med bra saker. Autokorrekt faktiskt. Jag har ju redan sagt några andra anledningar. Men för autokorrekt så att man inte liksom inte så att man vågar visa upp sina saker för klassen för att man vet ju att man har inte skrivit fel då och man vet att man skrivit så. Okej, bra. Okej, ja, tack. Martina? En gång till. Ja, man kanske tycker det är roligare att jobba och då vill man jobba mer eftersom att det är roligt. Okay. Och sen så kanske det är roligt att prova på något nytt. Okej, tack. Elma? Datorklipp om man har typ gjort lilla handen eller så då kan man skriva ändå eller i som din hand man tycker att det är roligare att hålla på med data och så. En dator. Okej. Man skriver snabbare på data och det är roligt. Jo, när man skriver så till exempel han sa att när man skriver så kan man ju få ont i handen och det är väldigt många som har skadat sig här i handen här. Så det är ganska bra och, ja, tycker jag. Och det är roligt och min handstil är fruktansvärt. Men då kan man skriva med näsan på tangentbordet. Det går snabbare och det är roligare. Tycker att det går snabbare och det är roligare? Ja, Axel, vad säger du? Ja, alltså, man är ju van att man spelar roliga spel på datorn och sen tänker man det är roligare också att göra matte på datorn för att det blir nästan som spel för att det är på datorn och man är van att det är roligt på datorn så då blir det nästan roligt för att man tänker sig att det brukar vara roligt när man sitter på datorn eller iPad. Okej, jag förstår. Tack, Lukas, du var inte klar, förlåt. Fortsätt. Sen är det jobbigt att skriva. Så jag tycker att det blir lättare med datorn. Mm. Okej. Okay. Ja.